Tja, Johan Falk heter jag, matlärare på Rudbeck i Sollentuna. Tänkte visa två knep för dig som håller på med regressionsanalys eller funktionsanpassning på din TI-räknare. Jag håller på med en TI-83 här just nu, men det här fungerar på en TI-82 också så länge det är någorlunda modern. Det fungerade inte på TI-82 som simuleras på den här webbsidan, så att jag har bytt till TI-83. Men i alla fall, jag har under stat här och edit skrivit in två listor med x och y-värden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 7,5. Jag kan som vanligt gå in på stat, calculations och säg linjär regression på den här. Enter. Och sen säga second L1, second L2. För att säga, gör en linjär funktionsanpassning på de här x-värdena och de här y-värdena. Sen kan jag göra så här också. Skicka in en y-variabel här efteråt. Och då kommer räknaren ta resultatet och skicka in det som en funktion här. Komma. Skriva in för att säga att jag vill skriva in någonting här efteråt. Och sen under vars, alltså variabler. Så kan jag gå till y-variabler. För funktioner. Och välja till exempel y1. Enter. Så jag linjär regression på de här x-värdena, de här y-värdena. Sparar resultatet till y1. Enter. Så det blir det här. Om jag nu trycker på y här så ser jag att den har redan sparat in det här i y1. Och jag kan gå och göra en graf direkt. Smidigt. Skit. Sen på min räknare eller en annan räknare så kan det dyka upp ett R här också som berättar hur bra anpassning man har. Den syns inte här, men det går att slå på. Och lättast är det förmodligen att hitta det under katalog här. Under katalog finns alla kommandon man kan köra på sin räknare. Second, katalog. Och sen vill vi hitta det som heter diagnostics. Jag ser alfa-symbolen lyser, så jag tycker D här. Hoppar ner till D, så steg jag för hand. Det är så kul. Diagnostic on. Slå på diagnoserna. Så. Och så kan jag köra samma funktionsanpassning igen. Då tar jag second entry. Second entry för att bläddra upp bland det jag skrev senast. Här. Enter. Och då säger den igen. Det här är vad din funktion blir. R-kvadrat är det här och R är det här. R-kvadrat ligger väldigt nära 1. Så att det här är en bra anpassning. R berättar för oss att det här är en positiv korrelation och den är stark, väldigt stark. Sådär, och det var det. Det var knepen för den här gången. Första var att skriva in, nu ska vi se, y1 eller något sånt sist i funktionsanpassningen. Då smackas den in här direkt. Och det andra tipset var att slå på diagnostics. Och det var det. Vi ses i en annan video. Hej då!